Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Camilla heter jag och har min lilla skönhetskanal. Jag har ju inte lagt upp på, vad är det, 3 månader innan, men jag saknar till dagens video. Jag har en låda, eftersom det var 3 månader sedan jag la upp någonting, så jag har ju fortfarande köpt massa smink och hudvård och så vidare, men jag har inte visat här. Så det blir väl lite att jag kommer visa sminkprodukter som jag kommer testa i, ja, längre fram. Så det kommer upp på kanalen, men jag länkar så gott jag kan. Låda här med massa smink. Och det är från, ja, jag köpte Glossy Books adventskalender. Jag har köpt Makeup Meccas Mystery Bags Black Week och... Ja, vad är det mer? Ja, sen produkter jag inte har hunnit provat alls. Och en liten uppdatering, jag var ju till läkaren förra veckan för mitt ansikte och mina ögon. Och att jag har varit sjuk länge. Det var en massa prover och det var 3 läkare som kollade på mina ögon. Och ansikte fick jag fick egentligen inte så mycket svar, mer än att jag skulle sluta med min blodtrycksmedicin. För det antingen det var... vad heter det, infektionsrelaterat allting, ansikte och ögon, eller så är det medicin. Jag får hoppas det blir bra nu då och att det är medicin, men läkaren skulle ringa upp åter till videon eller till videon, till det jag skulle visa. Jag kommer gå igenom det väldigt snabbt kanske, och ja, jag har ju inte testat grejen, jag vill bara visa. Och sen om ni är intresserade av att se någon produkt först, jag ska försöka liksom dela upp det i olika videos. Vi kan börja med den första som ligger längst upp. Då är det en palett ifrån Bella Pierre Cosmetic och den fick jag i Glossy Books adventskalender. Här har vi i alla fall 2 pennor eller crayons från... Ja, de ligger ju på kanalen förresten. Det kanske blir lite dubbelt eftersom jag visar de här surprise bagsen som jag fick hem sist. Men de fick jag där i alla fall. Så de ska jag väl göra någonting med också. Då är det också 2 olika concealers från Makeup Mecca också. Då är det Daily Silk och Creamy Covering Concealer. Jag har 2 likadana här från Makeup Mecca Gloss Boss läppglans också, men jag håller på och packar ihop och går igenom lite för en kommande giveaway som kommer snart, och det kommer vara typ samarbete med min Instagram-kanal, eller kanal säger man så, Instagram-konto kanske. Ja, nästa också 1 läppglans från Makeup Mecca. Sen fick jag faktiskt hem en liten... Det var kul. Det är en liten julklapp från Annabelle Minerals. Fick jag hem en jumbo läpppenna. Kom i ett jättefint litet paket. Jag ska sträcka mig så här. Så fick man lilla pennan. Tack så jättemycket, Annabelle Minerals. Det är den färgen. Så den tänkte jag också. Det var länge sedan jag gjorde någonting. Jag har lite Annabelle Minerals produkter. Så jag tänkte, eftersom jag fick hem den här, så kanske jag ska göra en typ fullt ansikte med Annabelle Minerals. Eftersom jag har lite grejer hemma. Så det kan ni säga till om ni vill se. Och sen att den här är ny, för den vill jag prova. Jag har 2 paletter från Makeup Mecca. Det kommer ju också i den här, vad heter det? Jag köpte nu någon sån här stor Black Week surprise bag. Så den fick jag. En contourpalett. Och även denna paletten. Ska visa. Oj, jag åker den nu. Så ser de ut. Så jag kommer väl göra någon slags Makeup Mecca video i alla fall, har jag också tänkt lite. Eftersom jag har ganska mycket därifrån. Även en... Ta 2 i taget så det inte blir så. Då har jag en glow booster och en gel grip primer. Också för Makeup Mecca.
så var det med det. Så det här är en gouache, liten palett med ja, två färger, matt duo. Kanske ja, en shorts video här eller någonting. Vi får se hur jag lägger upp det. Och ge gärna önskemål vad ni vill se och hur. För jag hoppas att mitt ansikte blir bättre nu. Jag tänkte att jag hade mascara på igår och det gick bra. Så då tänkte jag, då har jag det då, idag. Och även lite smink. Det känns som att det är så länge sedan jag sminkar mig. Men det blir det bra. Vi fortsätter. Jag har lite kvar här. Jag ska make-up. Då är det dem. Ska vi se. Jag vet inte. Det är i alla fall en brow gel. Och det såg jag också idag. Gud nej. Jag måste fixa mina ögonbryn. Det var inte heller igår jag gjorde direkt. Och en liten sån här. Det tyckte jag var bra. Vad heter det? En liten ögonbrynsstolig. Så en sån har jag faktiskt inte. Så det var bra att jag fick med i en påse. Och sen har jag en till concealer från Makeup Mecca. Är det något mer från Makeup Mecca? Jo, här. Då är det blush och men gud, under eye powder också. Och sen här då. Det är en liten, den här har jag haft förut, men jag vet inte vart den är, men ja, nu fick jag en ny. Det är en ögonbrynspalett. Det är det. Ja, här har jag en till. Också från Makeup Mecca. Brow Duo. Duo. Så ser den ut. Är det något mer från Makeup Mecca? Oj, nej. Nu var Makeup Mecca slut här. Då kan vi gå in på... Ja, oj, den här var trasig, säger jag nu. Det har jag fått i en glossy box. Oj, så. Den highlighter från Revolution, jag såg att den var lite trasig. Men jag tror den här är för mörk också för mig, kanske. Men vi får se. Nu när den var trasig kan jag inte ge bort den heller. Eller lägga den i giveaway-högen. Så, jag får behålla den då. Det var Revolution. Sen kan vi ta de här då. Här är en eyeliner, eller ja, kajal. Från, jag har inte ens öppnat den så jag kan inte visa färg. Det är från Luvia. Det står Dazzling Gold. I Glossy Box Adventure tror jag det var. Vi fick den. Och sen en till då från Glossy Box. Mud Masky, då är det väl ja, Illuminating Blush Drops. Här är den. sen har jag... Nu är det nog... Nej, det var en till här. Ja, också Gloss Box. Det är en brow gel från Pixie by Petra. Och alltså jag fixar ju aldrig bryn. Alltså jag har... Det blir inte så mycket brynprodukter för mig, men nu såg jag att jag måste noppa dem i alla fall. Det var lite att jag skulle helst vilja gå och göra någon, eller någon som fixar med vax. Men det var det nog också. Nu är det lite Essence. Och då är det ju den här Limited Edition-kollektionen. Ja, plus någonting. Så vi kan börja med de som inte ingår i kollektionen. Då är det en mascara. Jag har ju provat några Essence-mascaror och jag har tyckt bra om dem. För billig peng. Och sen har jag en... Ja, en blending brush. Stoppar jag ner. Och så har jag även ett... Jag kan se så inte lampan. Ja, så kompakt. Puder från också från Essence. Och jag gillar ju Essence, därför jag tycker det är ett roligt märke.
tycker jag. Så jag var in på deras hemsida förut och då hade ju de liksom så här deras online exclusive små paletter som jag hade jättegärna väl beställt för de var jättefina. Vi får se om de kanske kommer hem sen någon gång. Nu är det i alla fall den här lilla serien. Jag har köpt inte alla grejer för det är liksom eyeliner och så var det nog mer som inte jag brukar använda. Men jag tänkte köpa lite det för jag tycker det är så roligt och sen skulle jag ju visa det kanske när det var nytt. Men jag har sett att det går fortfarande att köpa den kollektionen. Så då är det... Här då, vi tar en tag. Då är det mascara och det är ju... Ja, Emily in Paris heter kollektionen och det är väl någon tv-serie tror jag. Så det var mascaran. Och sen en plumping lip gloss. Såg väldigt fin ut. Och så köpte jag läppstiftet också. Det är ett matt läppstift. Och så ser färgen ut. Kanske blir fin på. Så den. Och sen även en palett. Ja, titta. Aha, en sån här grej i mitten. Och så ser paletten ut. Den har plast på sig fortfarande. Så långt jag kommer i min lilla grej. Och sen köpte jag också deras baked blush. Eller blush lighter. Så den var ju gigantisk i alla fall. Så kommer jag aldrig ta slut. Sen har jag ju kvar också det här märket Ljusstar som jag hade massa smink och sånt där. Kvarifrån har jag en palett och ett puder. Men jag vet inte om jag ska öppna den här paletten för jag har två till. Så jag funderar på om den kanske ska hamna i giveaway högen. För jag ska plocka ihop produkter som jag kanske inte hinner testa eller kanske inte, ja men jag vet jag inte kommer använda och sånt där, så då är det bättre att gå till någon annan, tycker jag. Men det kommer ju senare. Och sådär. Och sen har jag faktiskt använt två saker igår. Och eftersom jag inte, det var en mascara från Ljusstar. Och en ögonfransböjare från Essence. För jag vet ju inte om det är ögoninflammation jag haft. Och då tänker jag att jag kanske inte ska använda mascara eller ögonfransböjare som jag har haft. Eller fick lov att använda under tiden jag var sjuk. För det, ja, det känns skönare att gå ut med mascara. Men det var i alla fall alla sminkprodukter som... jag tänkte försöka lägga upp då och testa och så vidare. Och jag tänkte att jag gör de här videosarna först. Så det kommer en till med hudvård och hårvård. Och ja, lite vad jag har liksom köpt under tiden sen. Ja, sen 3 månader tillbaka. Och jag har inte kunnat visa för att jag varit dålig. Så det kommer nästa video då. Hade jag planerat in. Och så får vi se hur jag lägger upp det. Ni får gärna... jag önskar mål och sånt där. Får ni göra. Och sen tänkte jag faktiskt att jag... nej, jag vet inte. Kanske rensa videos också. Men vi får se. Jag är lite fäst i mina saker. Men... ja. Det var i alla fall dagens video. Så jag får tacka att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå!